God morgon, god morgon och välkommen till Frihetsmorgon. Idag så ska jag och Viktor Eriksson gå igenom helgens och fredagens alla nyheter. Men vi har ju lagt upp nästan över 50 stycken nyheter på de här tre dagarna. Så vi kommer få välja ut några som vi fokuserar på och vissa kommer vi inte ens nämna, för annars blir det ju världens längsta sändning. Mm. Så att, men jag tänkte vi börjar ganska direkt. Men jag ska först bara med till dig tittaren och påminna dig om att här på Youtube kommer vi inte alltid finnas kvar. Utan vi kommer att bli avstängda, ja, när som helst, kanske med en vecka, eller två, eller ett år, det vet vi inte. Så jag vill att ni ska följa oss istället på frisnytt.se. Det är en plattform där vi själva har kontroll till 100% och där censurerar vi inte heller oss själva, vilket vi är tvungna att göra här på Youtube. Men vi börjar direkt. Är du redo? Det är alltid, det vet du! Jimmy Åkesson sa under fredagen att han vill göra det lättare att utvisa säkerhetshot. Kommer han få igenom det här med den nya regeringen? Det återstår ju att se. Alltså, det intressanta är intressant att det kommer ju precis direkt efter att eh, säkerhetspolisen har flaggat för att antalet säkerhetshot som kommer in med migrantströmmarna har flerdubblats de senaste åren. Och eh, alltså visst, det, det han har ju anledning att vi har driva igenom det här och det är mer på tapeten. Men tittar vi också lite på hur det har sett ut nu i tid och regeringen så har, har det ändå gått väldigt långsamt med att få igenom alla de här konkreta förslagen. Så att det är bra att han lyfter den frågan, det är bra att han förespråkar det. Men nu är det upp till bevis. Alltså det är billigt att tala men det är betydligt svårare att agera. Mm. Jag måste ändå fråga här, hur lätt är det att utvisa ett säkerhetshot idag? För som jag förstår det så, så räcker det i princip med att man säger att jag är inget säkerhetshot. Kan det fallera på det? Alltså det är det, det som jag förstått så är ganska snårigt. Alltså Åkesson refererar ut till att vi har haft en lag som, gjorde, alltså som fanns under 1900-talet där det fanns, var möjligt att utvisa sådana som utgjorde säkerhetshot. Men som folk kanske läste i artikeln om, om just de här ökade säkerhetshoten bland migranter så hörde jag av mig till migrationsverket och de sa ju det att eh, den utpekade personen får ju själv bemöta det som säkerhetspolisen påstår. Jag vet inte hur detaljerat det är som säkerhetspolisen säger. Men de får ju själva säga, bemöta det som påstås om de är ett säkerhetshot eller inte. Och det påverkar sen om de får tillstånd att stanna kvar i Sverige eller inte. Mm. Alltså han vill göra det lättare helt enkelt. Och det, det tycker väl vi alla är fullt rimligt. Hoppas jag i alla fall. Ja det har ju börjat bli prat om att man ska, det ska bli lättare att kunna utvisa gängkriminella och då har vi ju sett det. exempel på att domstolar har godkänt det. Så att, ja vi får ju se, men det krävs någon form av en lagförändring i alla fall för att det ska bli möjligt. Så jag hoppas nog att han driver igen det i alla fall. Mm. Ja sen har vi nästa nyhet som vi upp, och, eller ja, en utav dem under fredagen. Och det var en undersökning som Sveriges Radio hade gjort tillsammans med Indikator som undersökte hur många av svenskarna som tyckte att, att NATO-processen var förnedrande. Och här är det intressant, för att det, det spelade ingen roll egentligen om man var för eller emot NATO. 55% av svenskarna ansåg att den var väldigt förnedrande. Att Sverige hade gett, gett för mycket, gett upp för mycket i processen att få gå med i NATO. Eh, vad ty, tänker du om det här? Jag är inte du förvånad. Eller det som är förvånande är att siffran faktiskt inte är högre. För är det någonting vi har sett ändå så har ju vår regering visat upp en rent historisk svaghet i den här frågan. Man har varit så ivrig och så desperat att komma in i den här militära klubben att man har ju till och med varit beredd att ändra Sveriges grundlag för att Turkiet ska godkänna oss. Och sen när man försöker tuffa till sig gentemot Ungern då är ju skadan redan skedd. Man har ju visat upp klart och tydligt hur desperat man är. Så Ungern vet ju om att nej men vi kan bara sitta och vänta med armarna i kors så kommer de att komma och krypa krypande och det var ju exakt det som skedde. Mm. Men det intressanta här var det att vi tog upp det också att Kristersson, han ser inte allt problemet. Han, han, han säger det att jag har inte gjort något som varit förmjukande varken för mig eller för Sverige, sa han då till Dagens Nyheter. Hur kan han själv inte se att processen har varit en riktig förnedring rakt igenom? Sen när har en svensk politiker överhuvudtaget varit beredd att erkänna att man har gjort fel eller se sina egna felaktigheter? Nej. Det är ju det är folket det är fel på. Och eh, skulle han sitta där och säga så att eh, ja, men jag, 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 vet, jag erkänner, jag har skämt ut Sverige. så. Alltså. Hur skulle inte det se ut då i sådana fall att att en statsminister går? Alltså, det skulle bli stora rubriker över hela världen kan jag tänka mig. Swedens prime minister, I embarrass myself for my own country. Alltså det, det hade ju varit kul och, det och så, men jag tror att det, det skulle ha varit en katastrofrubrik som jag tror att han har haft svårt att överleva. Ja, nej, det är det, det väl en bra poäng. Det en bra poäng. Men ja, vi kan konstatera i alla fall att svenska tyckte att det var förnedrande. Men vi hoppar bort från den här nyheten för nu är vi med i Nato och så får det vara. Och vi hoppar över till Ukraina. Du grävde lite i Ukraina förra veckan och kom fram med uppgifter om att Ukraina kan vara mycket nära en kollaps. Och så, så, så pratar du lite med en expert. Vad handlar det här om? Mikael Waltersson uttalar sig om det och det, vad det handlar om är, alltså det har ju varit på tapeten väldigt länge nu att Ukraina är i en väldigt krisartad situation på grund av att man har en enorm brist på ammunition och på vapen. Och nu, alltså det har ju pratats om att man kommer inte kunna genomföra någon ny offensiv före 2025 på grund av det här. Men nu framkommer det i rapporter som Bloomberg hade tagit del av att, att den ukrainska försvarslinjen kan till och med krascha redan till sommaren och att ryssarna kan driva, gå, ta sig igenom och det var ju någonting som även Mikael Waltersson Uh, bekräftade att uh, mycket talar för det, att om ryssarna bryter igenom vilket de har gjort på flera ställen så kan de ta sig fram väldigt, väldigt långt och det skulle kunna vara den största framryckningen sedan 2022, alltså samma år som kriget inleddes. Mm. Men, att, men att Blomberg ändå rapporterar om det här, tyder det på att narrativet kring att Ukraina har en chans börjar att bryta upp Alltså det är svårt att säga egentligen, alltså grejen är den att det är, jag tror det handlar mycket om att dels är det ju media, de vill ju alltid lyfta fram allting som är sensationellt. Men sen vi ser Blomberg i av de här riktigt stora finanstidningarna och med tanke på hur mycket pengar som konstant pumpas in så är det inte helt omöjligt att det här också är en slags investerarbedömning, att man ser att det här är en en förlustaffär. Den här Ukraina-aktien är inte så värdefull som många kanske vill tro. Och många kanske bygger upp att det finns pengar att tjäna och mycket som kommer tillbaka här. Utan det här blir bara en värre och värre förlustaffär. Mm. För jag tycker mig kunna se att det kommer fler och fler rapporter och instag om att ja, Ukraina inte är så överlägsen som man tidigare har gjort gällande. Så att, ja, det känns ändå som att det börjar skifta över nu till att det blir en mer ärlig rapportering. Jo, alltså, gre grejen är ju den att det är ju tydligt nu att Ukraina kan inte stå på egna ben utan de är ju helt beroende av andra länder. Det ser vi ju till exempel med alla resor som Zelenski gör, hur han begär att man ska skicka mer ammunition till Ukraina. Alltså, och det är ju någonting som går ut över de enskilda staternas budgetar, försvarsförmågor. Vi har ju sett att Försvarsmakten i Sverige går på knäna på grund av stödet. Mm. Jag tror att det är svårt att dölja jag tror att de måste vara ärliga till slut med varför det är så viktigt att man pumpar på. Nu försöker de köra på att om Ukraina faller då kommer den ryska ångvälten att åka hela vägen in i östra Europa, kanske till och med västra Europa. Mm. Det, det, det är ju det spelet de försöker köra nu istället. Mm, just det precis. Ja, alltså, vi får se hur det, hur det kommer längre fram. Men vi släppte också en intervju med Jan Blomgren. Han är ju både professor och kan man säga nej, kärnfysiker igen. Professor i kärnfysik. Just det precis, ja. Professor precis och Han är kanske Sveriges mest kunniga inom el, el och energi. Vi hade en intervju med honom där han förklarade vad det är som pressar upp elpriserna. Och lite läget på elmarknaden ja, också. Så att, den får ni tittare gärna kika in på på vår hemsida frisnytt.se. Det var väldigt intressant. och Han är som sagt för expert i ämnet. Men vi lämnar den därhän och hoppar över till Tyskland. Här gjorde du lite avslöjande... Eller, nej, inte du. Han avslöjade sig själv och du rapporterade om det. Mm. Vad är det som har hänt här? Det som har hänt nu är att Olaf Scholz, alltså Tysklands socialdemokratiska förbundskansler, han har ju skämt ut sig själv återigen. Och nu är ju britterna och fransmännen riktigt förbannade på honom för att han har ett uttalande, jag tror det var i förbundsdagen, alltså Tysklands parlament mm. eh, sagt saker som avslöjar att eh, brittiska och franska militärer är på plats i Ukraina och hjälper till med robotattacker mot ryska mål. Mm. Men bryter inte det här mot NATOs att de inte ska vara i Ukraina, för då är de ju där. Precis, men det är ju alltså, men grejen är att det här är en hemlighet som de flesta verkar känna till, men ingen bryr sig om riktigt. Och det är ju det, det, det som gör att det är så känsligt också att att han gör det här avslöjandet. För att han försöker använda det här som ett slagträ i den inrikespolitiska debatten när han ska förklara att ja, men det här stödet som Frankrike och Storbritannien ägnar sig åt, det kan inte Tyskland göra för det måste gå igenom förbundsdagen innan vi kan godkänna det. Och det var ju tillräckligt för att det skulle läcka ut. Och det här är information som jag tror att han har fått ta del av på, på väldigt speciella villkor och i starkt förtroende av Storbritannien och Frankrike. Och nu har han läckt det här, vilket kan skada dem väldigt, väldigt mycket. Mm. Men har, har Ryssland eller Putin kommenterat det För det innebär att de har ju i så fall soldater, alltså Nato-länder har soldater i Ukraina som hjälper med attacker mot ryska soldater. Det är väl bäddat för ett världskrig? Eller, eller vad handlar allt Alltså det, Putin har ju kommenterat Macrons uttalanden i alla fall om att mm. skicka trupper och jag tror väl ändå, eller alltså, jag har inte sett att Putin har sagt någonting om det här men jag skulle inte bli förvånad om det på olika sätt ändå jag är känt sen tidigare att, att det finns militär på plats. Mm. Utan frågan handlar mer om man, ska det ska ske officiellt eller gömt. Precis, det, det är ju ja. det. Jag... Ja, det är mycket intressant. Man blir ju lite... Man är lite i den här väst, västvärlden och, och hur länder ljuger hit och dit. För att, alltså, då har de ju militärer på plats. Som, som, som hjälper till att döda ryska soldater. Klar, varför Macron var så ivrig att hålla fast vid det beslutet? Alltså, det kan ju, för att det var ju redan då så hade ju Scholz i stort sett läckt allting. Mm. Och då var det bättre att det skedde officiellt i alla fall så att de inte behöver stå med byxorna nere nu och bli påkomna med att de har militärer på plats som de egentligen inte får ha. Ja. Vi ska ta upp vår sista nyhet för fredagen. Och det är en eh, nyhetsanalys som jag och eh, Tobbe Larsson gjorde om Mattias Våg. Han påstår nämligen att eh, cancelkulturen som finns i universitetsvärlden, att den inte existerar. Eh, och då påstår jag och Tobbe att det här är bara rakt igenom en lögn. Han är till att börja med en revolutionär kommunist och har varit med och skapat den här cancelkulturen. Och eh, sen så ljuger han. Han ljuger rakt upp och ner i den här artikeln. Han påstår att det ska vara en högerextrem myt. Att det finns en sån kultur inom universitetsvärlden. Du har ju själv pluggat du uttalar dig i den här artikeln. Vad har du att säga om -kulturen? Alltså jag, jag håller ju inte alls med det som han påstår utan alltså visst, jag har väl aldrig personligen kanske blivit direkt nedtystad rakt av men jag väljer ju att inte ta, har ju valt att inte ta några större politiska strider på universitetet. Men man kan säga att det är väldigt talande när det är inom åtminstone humaniora som jag har pluggat historia och så. Då är det ju kurslitteratur som baseras direkt på Karl Marx teorier, det är litteratur som baseras på anarkistiska och syndikalistiska teorier. Det är i stort sett aldrig som det varit något som varit baserat på, kan jag säga något som varit som konservativ eller traditionalistisk eller nationalistiskt. Det är någon enstaka gång under alla mina år som det har varit någon referens till Oswald Spengler, men det är allt. Annars så domineras det av såna som är stöpte i marxism, feminism, Postmodernism. Jo så, här, så kan det mycket väl vara. Men finns det en cancelkultur? Har, har du själv känt av den? Jag har ju märkt av till exempel att det finns ju att folk, är, att folk har blivit tystare på uh, seminarium och sånt där. Om de har sagt en åsikt som har gått emot de här vänsterextrema mm. attityderna. Och, uh, alltså, och har det, alltså, det har ju varit det här trycket uh, Framförallt från andra studenter, för det är de som söker sig till universiteten för de vet om att där kan de okritiskt stå och saluföra sina åsikter och maskera dem som vetenskap. Mm. Men tycker du, vad tycker Mattias Våg Jag Är han trovärdig när han sitter och säger att det här är en högerextrem myt? Nej, alltså som sagt... Alltså, visst, han själv råkar ju... och Han ser det, råkar knappast ut för cancelkultur och det, det, de åsikterna är ju de enda som ska vara tillåtna enligt honom. Så att för hans del handlar det väl snarare om att Åsikter som är värda att ha, sig, att ha, de blir ju inte nedstängda. Så för honom är det inga problem. Mm. Så det, det är ju det det egentligen koka ner till att det är ju aldrig något problem när vi gör det. Det är ju det här paradigmet eller dogman som de kör med. Att det är aldrig något problem när vi tystar ner, det är aldrig något problem när vi sitter på makten, det är aldrig något problem när vi gör det ena och det andra. Nej, precis. Nej, jag tycker att han är, han är en hycklare och lögnare och borde bara hålla käften. Mm. Alltså på ren svenska. Han har varit med och terroriserat folk, hängt ut människor, kartlagt människor, alltså förstört folks liv. Och så på han att det inte finns en cancerkultur. när han har själv varit med och skapat den. Det, det är patetiskt. Men vi, vi lämnar honom. Men kolla gärna in på den filmen, kära lyssnare. Den är väldigt intressant. Då är vi inne på lördagen. Och vi ska ta upp en nyhet om vad som får barnfamiljer att återvända till sina hemländer. Alltså, ja det är en ganska intressant nyhet för att det, det har ju varit det här så påverkanskampanjen och påståenden om den svenska socialtjänsten som anklagas för att kidnappa muslimska barn mm. av olika anledningar. Och det här är ju någonting som Säpo har pekat ut som ett sätt att försöka destabilisera det svenska samhället. Men i och med att det har fått ett så starkt fäste bland arabisktalande och muslimska familjer så är det många som är rädda för att socialen ska komma och ta deras barn. Så de väljer att självmant åka ifrån Sverige för att, <går> för att undvika detta. No, så så de, de, de flydde hit för att det var krig och nu flyr de tillbaka för att vi tar deras barn? Eller påstås ta <laughs> deras barn. Okay, så att det är ja, just tack vare de där påståendena så väljer de själva att återvända. Nu vet jag inte hur det ser ut med deras medborgarskap men om de avsäger sig det just för att det inte riskera att socialen kan komma och ta dem ifrån dem för att jag vet inte hur det påverkas om de har... Om, de får, om barnen har medborgarskap och så. ja men, men ja, det får man väl se som något positivt i så fall då. Ja det, ja, det är en intressant konsekvens i alla fall av den här påverkanskampanjen i alla fall. Ja, att de frivilligt väljer att åka härifrån. Hur många är det som har åkt? Jag vet inte, jag hade inte koll. Men SVT hade ju gjort en, hade kollat upp det och sagt att det var flera stycken i alla fall. Mm. Så det, det är åtminstone ett antal som har valt att göra det självmant. Mm. Ja, det kan ju bli fler också. Vi hoppar till, tillbaka till, till Ryssland som har släppt ett fredsförslag för Ukraina. Vad är det för fredsförslag? Det är förslaget som Putin presenterade redan 2022 som nu har blivit offentliggjort av Wall Street Journal. Och där framkom det att det som Putin ville det var att Krim skulle fortsätta vara under rysk kontroll. Ukraina ska inte gå med i NATO men däremot ska man tillåter för att gå med i EU. Plus också att det ryska språket ska användas i officiella sammanhang så jämte Ukra ukrainskan. Och spontant tycker jag väl ändå, alltså det, det går emot den här bilden som vi har fått sen tidigare att Ryssland vill ta över hela Ukraina, de vill etablera sig som en bas för att kunna alltså, invadera och attackera övriga delar av Europa. Och det här förslaget, de ska ju påbörja diskussioner diskussionen om förslaget och Ukraina ska inte, de ska inte helt ha avfärdat allting. Men det var, det var ju då som väst låg på och tryckte på Ukraina och sa att, “men fortsätt kriget, det är inte några som helst eftergifter”. Mm. Så de har eldat på nu, nu hamnar de i den här sitsen och de riskerar att förlora allting. Men det här fredsförslaget, det är alltså inget aktuellt fredsförslag, det, det är sedan tidigare? Som... Jag vet inte hur aktuellt det är, det är idag faktiskt om jag ska vara helt ärlig, men jag skulle inte bli förvånad om det är Ändå det som fortfarande gäller. Eh, det, stor... det kan jag inte tänka mig efter en sån här lång krig. Alltså folk brukar kräva mer och mer eftergifter hur länge någonting pågår. Ja. Och, att, och att Ryssland ska kräva så lite mm. när de har hållit på i det, två, tre år nu? Två år. Två år Och så kan man lägga till de här ytterligare åren sedan 2014. Mm. Jag, jag svårt svårt att tro det. Ja. Faktiskt. Precis. Det, alltså det som han var där, samtidigt var intressant var också att han var öppen för att diskutera de östra regionerna i Ukraina. Alltså Donbassregionen, Donetsk och Luhansk. Mm. Och eh, alltså att om han skulle få fått möte med Zelenskyj så skulle han varit öppen för att diskutera deras status. Så det verkar ändå så att man, var, de var ganska öppna för väldigt mycket där i början. Så det blir intressant att se om det kommer att presenteras mer för nu har det inte varit några förhandlingar, för utan nu är det ju afrikanska länder, Turkiet och några enstaka som har försökt få till samtal mellan dem. Mm. Nej, jag tror att samtalen kommer att ske när de när får slut på vapen mm. eller ammunition. Bara då. Eller om folken kräver det. Säga att det blir liksom ett väldigt starkt folkligt tryck från Ukraina eller, eller i Ryssland att nu, nu är det fred. Sen, ja, annat kommer nog inte ske. Eh, Framför allt inte så länge väst lägger sig också pumpa in pengar i landet. Men vi, vi lämnar den där. Vi släppte också en film i lördags med Tommy Ulvnäs. Och det handlar om hans eh, bok nummer två, som heter Receptbok för svensk Nytänkande. Eh, den filmen eh, gör reklam för boken. Och eh, den handlar egentligen om hur vi svenskar ska börja tänka på ett nytt sätt. För vi har ju allihopa blivit uppfödda och, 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 och närda i en tid där sossarna har haft makten länge. Där vi, mer eller mindre ockuperade i vårt eget land. Och den här ska du lära oss att tänka om för att kunna komma in i rätt banor och egentligen lösa Sveriges problem. Så att den får ni gärna kolla på den filmen och gärna köpa hans bok. Vi lägger en länk i beskrivningen också. Har du någonting att lägga till där, Viktor? Nej, det har jag inte. Nej. Då hoppar vi till eh, nästa nyhet. Eh, nu är ju Sveriges NATO-ansökan officiellt undertecknad, så nu är det väl klart till 100 Ja, jag tror väl det. Det är väl, fortfarande, det är väl säkert någon formalia som ska gås igenom. Så. Men nu, den är ju i stort sett rodd i land och all, alla möjligheter att hindra det har ju passerat nu verkar det som. Mm. Det intressanta som jag tycker också är ju att det är ju talmannen i parlament, ungerska parlamentet, Laszlo Küvér, som har undertecknat den. Och det var ju han som såg ut att kunna bli den som kunde stoppa allting. Men jag antar att det har väl varit ett väldigt hårt tryck på honom också, då, att han måste godkänna det. Att det har, för det på kanske kunnat för det med några veckor men det var väl ändå ofrånkomligt antar jag att det skulle gå igenom förr eller senare. Ja, men nu är det igenom. Men alltså här vill jag säga det som jag, jag svarade förra veckan också. Det här med NATO behöver inte vara så fantastiskt dåligt som alla säger. Menar, om vi kollar på både Ungern och på Turkiet, båda de två länderna är NATO-länder. Inget av de två länderna har skänkt massa vapen till Ukraina. De har inte varit med på USAs krigshets heller. De har inte gått med på de här konstiga sakerna som NATO har haft. Utan allting hänger på ett lands ledarskap. Har vi en stark, dominant och tydlig ledare som säger nej till krigshets och som går sin egen väg, då behöver inte NATO vara så fantastiskt dåligt som det kan bli. Nej. Sen skulle det vara bättre om vi inte var med i det i och för sig. Men, ja, det är en helt ja, men annan. absolut. Att, men det är, det är precis som du säger. Gör alltid det bästa möjliga av situationen. Mm. Sen, sen kan man också gå ut ur NATO. Det är ingen liksom... Vi måste ta med tre det negativa är för sig att den kostar ju 600 miljoner kronor per, per år. Så det är inte heller helt gratis. Nej. Det är, <laughs> det är, inte rätt det är. mycket pengar. Men nu är NATO klart helt enkelt. där. får vi se vad som händer framöver. Men vi lämnar den hoppar över till USA. Det är en massa uttalade demokrater som föredrar Trump framför Biden. Det låter Alltså det är väldigt intressant att det är ju personer som säger att de har varit demokrater hela livet. De skulle egentligen vilja rösta på demokraterna, men det är massinvandringen i södra USA som får dem att föredra Trump framför Biden för de vill ha någon som sätter hårt mot hårt där. Och det är ju framför latinodemokrater, alltså en grupp som tillhör samma grupp som emigranterna ofta utgör och som traditionellt alltid har stött demokraterna. Och de säger alltså de skulle ju rösta på demokraterna i alla andra fall, men nu vill de få ett stopp på massinvandringen. Mm. Så det, det har tvingat dem till att överge Biden man andra ord? Helt enkelt, kort och gott. Det verkar bli ett stort det där faktiskt med invandringen över den här gränsen. Det har ställt till väldigt mycket där ja. ja hur, vet du hur många det handlar om som kommer in per dag? Inte per dag, men det, är, det har rört sig om ett par miljoner som ska ha kommit in ända sedan Biden tillträdde posten som president. Ja, det är galet mycket människor. Ja, jag kan förstå att det har ställt till rätt mycket. För det påverkar ju inte bara ekonomin, det är säkerheten också. Boenden, mat, massor med saker Allting. i samhället. Exakt, så att, uh, ja, uppenbarligen ser det till Trumps fördel. Uh, det som har sett något positivt. Vi har också en sak som hänt i Israel. Uh, de har ju uh, sprängt en del och attackerat en del. Och alla de här olika blodbaden, mer eller mindre, har ju tvingat nu regeringen att ta in åtgärder mot Israel. Alltså det är ju, det är ju framförallt den här massakern som jag ägde rum i torsdags i, i Gaza. När uppemot, jag tror jag, 72 100... var det väl? Nej, det, de, siffrorna stiger. Alltså det, de flesta är överens om antingen 104 eller 112, det är de siffror jag har sett. Oj. Som har dödats alltså, och sen ska upp mot 700-750 personer ha skadats. När militär ska ha öppnat eld mot en förnödskonvoj. Det är ju inte helt klarlagt vad som hände men klart är i alla fall att eld öppnades och flera människor dog som är följd av det. Och nu pressas, pressas det ju i riksdagen att nu måste den svenska regeringen vi tar åtgärder mot det här och ja, de, de är väldigt försiktiga och återhållsamma för de vill samtidigt inte stöta sig med Israel, vår regering, utan de att de har pratat med Israels ambassadör och den israeliska, de israeliska myndigheterna men de har inte pratat med de palestinier, vi har förstått det på Johan Forssell. Mm. Och det kan ju jämföras med att när Hamas genomförde att att attentatet den 7 oktober och dödade över 1100 israeler då gick ju den svenska regeringen direkt ut och meddelade att man ska strypa olika bistånd. Men här är man däremot väldigt försiktig och pratar om att de har fortfarande sin rätt att försvara sig. Men kommer man göra någonting alls? Det är svårt att tänka med det. Utan det är, som så ofta är fallet så pratar de om att ja, men vi är bekymrade över det här som sker men jag tror inte de kommer göra så mycket mer av det. Nej, så det är, det är mest för att blidka kritikerna som man säger sådana ja, men saker? Ja, det är mest bara för att uh, ta, ta udden av det och bara skjuta. Det, det brukar räcka med att man skjuter saker och framför sig och säger att oh, men vi ska utreda det här och vi ska prata om det och vi ska titta på det. Ja. Varför är man så rädd för att stötta sig med Israel för? Alltså det, det, för det är lite absurt ibland att Israel kan göra nästan vad de vill. Men, men svenska regeringen och många andra regeringar står där och som bara som fågelholkar bara. Det handlar om den klassiska ge geopolitiken skulle jag säga att det är, det är ju, ena sidan har vi Israel och USA där nere. Sen har vi andra sidan typ Iran, Ryssland, Kina som är de här maktbalanserna och om Israel försvagas så innebär att är det att Iran sannolikt som växer i sitt inflytande, Iran, Syrien. Och så vidare. Och det vill vi absolut inte ska ske. Utan man har ju, vår regering har ju tytt sig väldigt stark till usa Israel sidan. Men kan man tolerera vad som helst? Jag menar, du, det menar, dör ju människor hela tiden. Vad är siffran upp nu? Är den uppe i över? 30 000. Över 30 000? Det är absurt mycket människor. Är... Och varav hälften ska vara barn dessutom. Jag... Men så här, hur många fler ska behöva dö för en den svenska regeringen säger så här? hörni nu får ni fan undvika att skjuta civila. Det, det, det blir ju absurt till slut. Det är precis som vi pratade om Ulf Kristersson tidigare. När, en, alltså när skulle en svensk eh, regering eller svensk politiker erkänna att man har gjort fel eller gjort en felbedömning? Utan jag tror att det handlar också mycket om prestige. Man vill inte på något sätt erkänna att eh, man har gått så all in för en sida som sen har gjort, gjort sig skyldiga till vad som kan klassas som krigsbrott. Men det finns ingen prestige när det handlar om människors liv. När det om ett folk som kan liksom utplånas eller inte mer eller mindre. Till slut kan du alltså komma dit. Och prestige i det läget, den får man lä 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 alltså lämna hemma. Jo. Det handlar om att folk, barn, kvinnor... Fast man blir, land förvå fast man blir förvånad ändå med vad, hur våra pri politiker prioriterar. Det. De är, de är ynkryggar, mer eller mindre. Ja, uh, ja, vi får se om det händer någonting på den fronten. Jag hoppas det. Mm. För alla folk har rätt till sitt land och rätt till liv och inte mm. bli ihjälskjutna där som de har blivit. Men vi hoppar över till påven, din favorit. Han går till hård attack mot genusideologin, vad handlar det om? Jag vet inte om jag skulle kalla just den här påven, trots att jag är katolik, för min favorit. Men just i det här fallet så har han ju sagt någonting väldigt bra. Han kallar ju genusideologin för vår, fulas, vår tids fulaste fara. Som den, den förstör den här harmonin som finns mellan man och kvinna. Och det är, ju någon, alltså det, det är ju lite tecken i tiden att nu börjar ju flera sådana här ledare ta ställning emot genus och könsneutralitet och allt det där. Men vad är det, han, alltså, alltså, vad är det han konkret tar ställning mot? Alltså han tar ställning mot just att genusideologi får så stort utrymme, att man ska ta bort skillnader mellan könen, man ska säga att det inte finns manligt och kvinnligt och så vidare. Det är det som han säger är en stor fara. Men har inte han gått ut och liksom lovordat Pride? Och... Jo då. Och, det är det och hur alltså... går det ihop? För de, alltså, genusideologin för mig är ganska förknippat med Pride. Det är väl Pride är väl kanske mer förknippat med HBTQ-lobbyn och så, alltså homosexualitet, det är ju det som många kanske förknippar det med. Här handlar det snarare om att man ska ta bort, att man inte ska prata om att det finns manligt och kvinnligt. Jag antar att det är det han syftar på. Okej, okay. men han är helt okej okay med Pride fortfarande? Jag tror att han, han är en populistisk påve på det sättet. Han försöker alltid balansera mellan vad som är populärt i media. Och ena sidan så måste han, han inte attackera Pride för det är intolerant. Men däremot kan han väl ändå kritisera den extrema woke-vänstern för det är ju ändå det som de troende förväntar sig att han ska göra. Mm. Okej, okay, men då är det, det är ett positivt tecken i tiden. Men det är långt ifrån vad en påve egentligen borde stå för. Precis. Om man nu kollar på den traditionella läran. Exakt, och i högsta grad. Sen har vi en krönika vi la upp också. Är del 1, under ockupation. Vad, vad var det för någonting? Det är en artikel av Håkan Stenlund som handlar just om hur olika finansstarka intressen, bland annat Rothschild, Wallenberg med flera, hur de har sett till att säkra sin makt över framförallt USA ekonomiskt och hur de därmed har kunnat på, vara med och påverka och styra vem som blir vald i presidentvalen. Mm. Och det kopplas ju an till det som sker i USA just nu. Just det. Eh, sen har vi också en medlemsmiddag den 16 mars som vi gjorde reklam för på, mm. på hemsidan. Eh, bokningsmöjligheten ligger inte uppe nu. Men den kanske gör det för sig när den här filmen släpps. Så jag ska fixa det nu direkt efter. Eh, men det är i alla fall en medlemsmiddag för alla som är medlemmar, ja, medlemmar är i Fri. eller om de är prenumeranter på tidningen. De får komma på, på den här medlemsmiddagen. Men alla är övrigt är inte välkomna tyvärr. Medlemmar går ju gratis. De som är medlemmar i vår unika klubb går ju gratis. Men de som är prenumeranter, de får ju betala för sig. 495 kronor för bara middagen. Och sen 695 kronor om man också vill ha fri bar. Ja. Så det är årets eh, höjdpunkt. Och jag hoppas att så många som möjligt kommer. Jag ska vara annat tid. Självklart, jag är ju medlem. Yep. Du också? Såklart. Chefredaktören perfekt, perfekt. måste ju vara på plats. Ja. Sen hade vi en milstolpe i opinionen mellan Trump och Biden. Vad handlar det om kort? Ja, det handlar ju om att... Eh, Trump leder stort över Biden i en opinionsmätning som har gjorts och det är flera procentenheter som han ligger före honom med. Så allting talar för att han skulle verkligen bli president om valet skulle hållas här och nu mellan honom och Biden. Mm. Vi hoppar över en del nyheter nu så vi hoppar framåt lite till en film som vi släppte under söndagen. Och det är en film med Richard Högberg, Johan Nordqvist och Tobbe Larsson där man går igenom Ukraina och saker som SVT inte tar upp helt enkelt. Man tar upp det som inte vanlig media säger. Till, till exempel, vad kommer hända i Ukraina om tio år? Vad kommer hända om tio år? Hur kommer kriget sluta? Kommer det sluta? Vad har Ukraina egentligen för möjligheter att vinna det här kriget? Och massa saker däromkring. Intervjun tror jag är nästan på 45 minuter. Men det blir väldigt intressant. Så den får ni gärna kolla in på, kära tittare. Men jag hoppar till nästa nyhet och det här är väldigt intressant. Vi har ju en kille som heter Lagerkrantz. Han har bland annat finansierat Expo. Han är ju väldigt känd egentligen i Sverige. Fast, fast han är väldigt illa omtyckt, i alla fall av mig. Han skrev ju boken Zlatan och lite annat. Det är han som skrev Millennium-trilogin efter Stieg Larsson. Ja. Han har jämfört Putin med Hitler. Vad va, va är det som har hänt nu? Ja, men han jämför med att det, är det som sker i Ukraina nu och med Ryssland, det är att likna med det som sker på 30-talet. Den liknelsen har man ju aldrig hört tidigare annars. Och han har också pratat om att vi måste stötta oppositionen i Ryssland på ett helt annat sätt och att Ryssland är vår ödesfråga och så vidare och så vidare. Mm. Så det är det, är, det är ungefär det han säger kort och gott. Men han jämförde alltså det som hände i Ukraina med det, med det som hände under andra upp, världskriget? Upp, upp, ja, det som ledde fram till andra världskriget. Oh. Då tror inte jag han har koll på historieböckerna i så fall, för det, det är väldigt fel jo då, <laughs> slutsatser. Precis. Eller du är väl historiker, så du, du kan säga att... Det, är det en korrekt beskrivning? Nej, det skulle jag absolut inte säga att det är riktigt, utan det är... Det, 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 det är ett sätt att måla upp en krigshets och, alltså, och skapa starka bilder. Att man ska, tänka, man ska se framför sig de här sönderbombade städerna, man ska se koncentrationsläger, masslakt och död. Och det enda sättet att stoppa det är att vi fortsätter att göra in ännu mer pengar och ännu mer vapen. Mm. Istället för att försöka få till fred. Ja, nej jag tycker inte om David Lagercrantz. Han har ju skänkt pengar till, till Expo mm. som är som kartlägger och, och hänger ut och förstör oppositionellas liv. Så har man band med Expo, då är man inte trovärdig alls i mina ögon. För fem öre. Tvärtom, då är man en, en fiende till, till demokratin och yttrandefriheten i allra högsta grad. Men vi hoppar över David Lagercrantz. Han är inte så lång och går vidare till en utrikesnyhet i Tyskland. Det är att hundra poliser jagar vänsterextrema terrorister Ja, det är, ett, det är ett antal, tre, tre stycken tror jag, som är, har varit efterlysta internationellt sedan 2015 och det är ju medlemmar av den så kallade baader meinhof som de var känd som på 70-, 80 och 90-talet eller Röda arméfraktionen. Alltså de är ju ökända för flera politiska mord, attentat och så vidare som genomfördes för att man ville få till en kommunistisk revolution i Tyskland under kalla kriget. De här personerna verkar som att de fortfarande har hållit igång och de är fortfarande aktuella för att de har begått flera brott som inte har preskriberats. Så nu verkar polisen ha fått upp korn på dem och jagar dem för fullt. Bland annat ska man i natt ha genomfört en razzia mot en bostad i Berlintrakten. Men de håller alltså fortfarande igång de människorna? Jag vet inte exakt hur mycket de håller igång med... För det är över 20, ö, sex, var det? 50 år sedan som de var aktuella sist, 70-talet. Ja, det är, för, det är i såna fall 40 år sedan. men de ska ha genomfört attentat även på 90-talet. Sen har de väl dykt upp lite till och från och de har väl säkert varit inblandade i olika brotts, brottsliga sammanhang. Och det är ju det som gör att ja, de, de är ju på tapeten nu igen helt enkelt. Och det är ju bra tycker jag att, de, att man faktiskt klämmer åt för det var en väldigt våldsam och alltså, blod, alltså, blodig rörelse som blev väldigt ökänd för flera mord och attentat. Bland annat västtyska ambassaden på 70-talet här i Sverige. Det, var ju, det skulle varit de som låg bakom det eller åtminstone aktörer som hade kopplingar dit. Mm. Ja intressant, intressant. Jag har ingenting mer att tillägga där egentligen så vi hoppar vidare. Vi har ett förslag i Sverige från Liberalerna som säger att ingen skärmtid för barn under natttid mm. Vad säger du om det? Är det ett bra förslag? Det är något som är väldigt nödvändigt för vi har ju problem med barn som sitter upp alldeles för länge och det är på grund av telefoner och eh, datorer och surfplattor. det, som ja, det är, är väl inte bara det att de inte sover, det är också med att de blir mer eller mindre hjärndöda. Jag alltså, menar, är... kolla på valfri unge idag som sitter med paddan så här hela tiden. Mm. Hur, hur, hur fungerar de barnen? Tar bort paddan börjar de skrika. De blir nästan apatiska i princip. Så att alltså, jag tycker att det är ett jättebra förslag. Jag tror att skärmarna och telefonerna förstör den här generationen och kommande generationer. Och vi måste på riktigt ta, ta, liksom, ta det på allvar. Ja, så det som jag har förstått att man föreslår här, det är att man vill ju ha, sätta någon form av eh, lås eller spärr för sociala medier, så att barn inte ska kunna komma åt det hur som helst. Hur det skulle kunna genomföras återstår åt att se. Det finns, en, det är ju ganska lätt att komma runt i det men det är ett steg i rätt riktning i alla fall, att man försöker begränsa det. Mm. Jag tror inte att det är rätt steg. Jag, jag tror inte ens att det kommer att funka rent tekniskt. Men det jag tror det handlar om här, det är att ja, men om, om vi går tillbaka 70 år i tiden, då trodde alla att cigaretter, det var ingen fara. Man rökte på så in i skogen, och satt hemma och blossade på. Man blåsade när man var gravid till exempel. Man tog under fläkten och blåsade. Men sen kom det fram att Fan, cigaretter leder till cancer. Det här är riktigt farligt. Plötsligt så blev det folk mer medvetna om det. Jag tror vi kommer att se samma utveckling vad gäller skärmar. Snart kommer folk att tänka att oj jäkla, skärmarna var verkligen farliga. De har förstört unga och barn. Då tror jag det kanske ske en förändring. Det tror jag. Men det måste en större ökad medvetenhet kring problemen med skärmarna. Och det är nog en fråga som jag tycker vi kan ställa till våra lyssnare. Vad tror ni om ett sånt här skärmförbud? Tror ni att det är effektivt? Tror ni att det är nödvändigt? Och framförallt, hur tror ni att man ska kunna få igenom det rent i praktiken? Skriv ner i kommentarsfältet vad ni tror om detta och hur det ska kunna gå till Vi uppskattar verkligen er feedback och er återkoppling i såna här frågor. Mm. Ja, alltså om någon inte tror att det är viktigt. Det finns forskning som visar att barns hjärnor blir underutvecklade. De blir mer eller mindre utvecklingsstörda av skärmar. Mm. Så att den som tror att det inte är något farligt, den borde läsa på väldigt mycket mer. Men vi lämnar den. Hoppar vidare till Israel igen. Det är en människorättsorganisation som har uttalat sig om den här massakern då som Israel genomförde. Och varför Israel agerade som de gjorde. Vad har du att säga om den? Ja, alltså det, det... Jag kommer inte ihåg vad gruppen hette, det var Euromed någonting, jag har inte hela namnet i huvudet. Men de ska vara i alla fall eh, Genèvebaserade i alla fall och ha undersökt och sett att flera av de kroppar som finns på plats där ska ha blivit överkörda av stridsvagnar. Och det går emot en bild som Israel med påtalar att eh, folk blev ihjältrampade och folk dog av olika andra orsaker. Så att det, det man kan se i alla fall är att de eller inte nödvändigtvis stridsvagnar men de är lite överkörda av militärfordon i alla fall. Och det kan man undra lite, alltså, är det här någonting som Israel medvetet har gjort, att de har kört över folk eller är det att det har varit så tumultartat att de inte har kunnat manövrera utan att de har kommit över, alltså personer som har blivit överkörda. Det, det återstår att se men de har fall, det har i alla fall varit något, mycket som har orsakats av Israels närvaro där i alla fall. Men enligt den här organisationen då så körde de över Tila medvetet, det skriver de mm. ju svart på vitt i, i, i det här ja, uttalandet då. Eh, ja, vi kan väl lämna den nyheten det här. Vi har ju pratat en, en hel del om det. Eh, Vasaloppet genomförde sitt hundrade eh, oh, varv, vad säger man? Alltså sitt hundrade ja. arrangemang. Ja. Och under gårdagen och eh, det var ju jättekul. Det, det är en historisk händelse. Men det var några klimataktivister på plats också för att det störa loppet som kastades ut mitt i spåret framför skidåkarna. Det var, det var en norrman som ledde där. Och, alltså, det kunde jag ha slutat riktigt illa om han hade åkt på dem. Men... Mm. Ja, han kunde ju fått en skida i huvudet. Ja. Men det, är intressant. Och det pratas ju om att polisen och arrangörerna ska ha varit medvetna om att det här skulle äga rum eller, och att det skulle gå tillväga på det här sättet. Men de gjorde ingenting förrän de verkligen gick till attack på det här sättet. Ja, de fick ju bort dem från spåret. Men alltså, jag kan också säga så här att Eh, en sån här stor händelse, det är svårt att bevaka en sån stor grej och ha koll på alla grejer. Men folk får ju gå lite som de vill. Man kan ju inte behöva visitera folk och om dem inom området. Så jag kan förstå att man, man visste om att okay, det kommer att hända någonting. Vi vet inte exakt var, när, hur, men det kommer att hända någonting. Och det är svårt att hindra förrän det verkligen händer. Mm. Ska man kontrollera 20 000 människor och 10 000 liksom skidåkare, det är helt omöjligt. Mm. Så att, att det skulle hända, det visste de om, och det sa de också innan. Ja. Och de skulle ju försöka hindra det, vilket de gjorde. Mm. De, de fick ju bort dem ur spåret innan skidåkarna ja. körde fram. Det som är intressant är att man kan fråga hur effektivt det egentligen var, den här aktionen. För visst, de får ut sitt budskap, men det retar ju upp många människor som tycker att det är ett jävla sätt. Ja, jag skulle säga såhär att många tycker de där människorna är extremt eh, konstiga och dåliga, och folk hatar dem. Men det är ju onekligen väldigt effektivt. Jag menar, vi pratar ju om det nu. Mm. He hela medierna pratar om det. Så de får ut sitt budskap. Jo. Rädda våtmarken eller vad det de ja, är. så får får de ut det, för vi pratar ju om det. Mm. För, förbannat nog. Vi pratar ju faktiskt om deras aktioner hela tiden. Så att de lyckas hur med det de vill. De vill ju få ut budskapet. Mm. Eh, sen vad de egentligen vill, det är jag inte helt säker på. Men någonting med våtmarker vill de ju i alla fall. Så mm. mycket vet jag. Jo. Ja. Vi ska se här vår sista nyhet under helgen. Vi hoppar över en hel del. Det är en bondeprotest i Schweiz. Vad är det som hänt? Ja, de har gått tillväga på lite annorlunda sätt och för att föra fram sitt budskap. De hade använt sig av, ska vi se ljussignaler som lyste upp SOS i himlen för att det skulle vara en signal om den desperata situationen för landets bönder. Och som skulle verkligen sätta press på politikerna. Så de har, de har varit lite nytänkande där utöver att köra traktorer och bränna gödsel. Mm. Vilket också har visat sig vara väldigt effektivt. Men det är helt enkelt just att det är nytänkande i alla fall som innebär att det blir svårt att ignorera dem. Ja, alltså jag har ju sett den här videon från det. Det är faktiskt väldigt häftigt. Det är en stor rund ring och ser är det SOS. Ungefär som Batman-loggan nästan. Ja, det ser jättehäftigt ut. Och det är lite kul att se lite innovations... Ja, men nytänkande helt enkelt. Vad heter Innovation, heter det så? Innovationsförmåga. Innovationsförmåga, precis. Det är väldigt intressant, väldigt duktigt. Och jag hoppas att det där sprider sig. Det vore kul att se såna här lysaktioner även i Sverige. Vi tar vår absolut sista nyhet innan vi avslutar den här nyhets... Eh, frihetsmorgon. Blågola korset har hjälpt en barnfamilj att... Ja, äta sig mätt helt enkelt. Ja. Vad handlar det om? Alltså Blågla korset är ju en välgörenhetsorganisation som ställer upp och hjälper svenskar som samhället vänder ryggen. Och det är flera fall där man har hjälpt till exempel hemlösa, att få, att få tak över huvudet, man har hjälpt barnfamiljer att få vardagen att gå ihop. Nu har det varit en barnfamilj, en småbarnspappa vid namn Thomas som fick hjälp med matkasse och stöd och gjorde att familjen för första gången kunde äta sig mätta under en vecka enligt det tackmeddelande som han skickade till Blågula och som vi nu har fått ta del av på Frihetsnytt. Så det är väldigt inspirerande och kul att se att det, det finns folk som är utsatta som faktiskt får konkret hjälp. Mm. Här vill jag passa på att säga det för att Blågulakorset, Korset det är en välgörenhetsorganisation som hjälper utsatta svenskar. Och det, det är svenskar enbart. Därför att de anser att svenska staten i princip bara hjälper alla andra utom svenskar. Vi skickar bistånd till halva världen. Vi hjälper invandrare att få lägenhet, mat och bidrag, bla, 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 bla. Men vi förbiser våra egna superkvarter. Så att de riktar in på att bara hjälpa svenskar som inte får hjälp. Och det här är då ett bra exempel. Men de hjälper även fattigpensionärer. Jag är själv månadsgivare till Brödra Korset, för jag tycker det de gör är så pass viktigt. Mm. Så det, det är en väldigt positiv nyhet, och jag tycker det är väldigt, väldigt bra det de gör. Och jag hoppas att fler vill stötta dem. Mm. För det de gör, det kan förändra folks liv. De ja. har hjälpt folk att få lägenheter, bostäder, och de folk att, få att överleva vardagen, betala viktiga räkningar. Alltså, Ett exempel var en pensionär som hade dåliga tänder. Då betalade de tandräkningen för att byta ut tänderna, så de kunde äta igen. Mm. Fast föda. Väldigt fantastiskt. Ja. Så att jag får nog själv ta och göra som du och bli månadsgivare för det är jag inte i nuläget. Så det... Blir, ja. ja, ta och göra det i sådana fall. En till. <laughs> en till. Ja. Tack så mycket, Viktor. Tack själv. Och eh, tack så mycket till er tittare så syns vi snart igen.